Idag är vi ute i Hisings Backa och hälsar på Ängö Entreprenad som håller på med ett bygge här för att lära oss mer om hur de arbetar med den senaste utrustningen från Leica Geosystem. Och till vår hjälp här har vi två herrar. Hej, vad heter du? Mikael Persson. Och vad heter du? Henrik Wikström. Om vi börjar med dig, vad har du för arbetsuppgifter här på Ängö Entreprenad? Jag är mätningstekniker och har hand om utsättning och inmätning och maskinstyrning på den arbetsplatsen. Och vad är det som ska ske på den här arbetsplatsen? Vi ska bygga 4 stycken huskroppar med 16 lägenheter och då gör vi marken och finplaneringen med sprängning och allt som ska vara till. Mm. Är det ett typiskt uppdrag för Ängö Entreprenad? Är det sånt ni brukar hålla på med? Ja, det är väldigt typiskt uppdrag. Det är nästan det mesta dels vi gör. Det är husgrunder, allting under husplattan och finplanering. Vilket område arbetar ni över geografiskt? Firman är belägen på Orust, så vi kan säga att vi arbetar från Orust ner till Kungsbacka och sen upp mot Mölnlycke och Landvetter och Lerum. Mm. Och här verkar det vara ett utmanande projekt för det finns knappt en rak plätt att stå på. Nej, så är det ju. Området var ju väldigt kuperat från början och vi försöker göra det planare nu när vi har sprängt 2500 kubikberg och lastat bort ungefär lika mycket fyllnadsmaterial innan. För nu ska vi prata lite om hur delvis de nya stängerna från Leica funkar och då är det en CC80 fältdator och en ICG70T antenn. Och sen via ConX så kommunicerar det med maskinstyrningen där huvuddatorn är en GPS80 och programvaran heter MC1. Och den här nya stängerna för inmätning, hur arbetar ni med dem? Vad ger det för fördelar jämfört med tidigare? Ja, den största fördelen är att det är en kompensator här uppe i antennen som gör att den hela tiden mäter från antennfoten och vinkelrätt 2 meter ner. Så den mäter ju hela tiden här på stångens slut då. Så hur jag än håller den så har jag alltid samma höjd och samma position. Så det gör ju att jag kan ju, behöver inte gå upp på muren när jag ska mäta in en mur. Och jag kan ju mäta under objekt och jag kan mäta uppe på en vägg. Som en fasad eller någonting jag behöver mäta in och befintligt. Så det är väldigt smidigt och mer tidseffektivt än den gamla stången. Och du slipper lite farlig klättring också till exempel här. Ja, precis. Väldigt mycket farlig klättring slipper man. Ja. Det är väldigt, väldigt bra. Det är att kunna klara av mycket mätningar och sånt själva, är det viktigt för att vara med i framkant i dagens läge? Ja, jag tycker att det är väldigt viktigt för att det får ju en väldigt stor inblick till oss som räknar på kontoret och den informationen vi ska ge ut till grävmaskinisterna och det andra manskapet som jobbar på projekterna. Vi har ju 2 stänger i firman och den andra killen på Ängö som mäter in, han kan ju få den informationen med en gång då så fort jag sparar. Så det är ju väldigt exakt information på det som vi gör ute i fält. Och vill ni ha koll på all mätutrustning och all service och abonnemang, då konsulterar man? Leica. Ja. Och där har vi en portal som heter MyWorld i Leica där vi har koll på allting som vi har. Alla abonnemang, när de går ut, när de började och all våran hårdvara som den här och det som sitter på maskinen. Ja. På tal om maskiner, ja, det står en ganska ny ECR235 här bakom oss och den kör du. Ja. Ja. Och hur länge har du kört grävmaskin? Jag har jobbat 5 år här på Ängö och totalt 15 år i branschen. Ja. Har du lång erfarenhet av att arbeta med maskinstyrning och så? Ja, det började väl när jag började här på Ängö då. Så jag har kört i 5 år med maskinstyrning. Du har hunnit med både tidigare Leica-system och nu det senaste MC1 då? Ja, för början hade jag den XC2 på den gamla firma då. Men nu har vi fått riktiga grejer här. Ja. Vad tycker du är fördelarna med det nya? Ja, det är ju framförallt den här rotogivaren. Jag väldigt, tycker en väldigt bra grej. Så man kan mäta mot husväggar och så. Med skopans sida då, när det är lite trångt. Det är väldigt lätt att ha rätt höjd. För en tiltrotator sitter på nästan hela tiden eller? Ja, när den kan man säga att den är på hela tiden. När det är noga så är den ju alltid på. Ja, okej. Okay, ja. Och skärmen och sånt i övrigt, är det några förändringar där? Ja, den är väl lite lättare att knappa på och lättare att hitta i menyer och sådant. Och man ser ju även vilken skopa man har på. Det gjorde man inte på den gamla. Så den är bättre också. Hur påverkar det hur du kan arbeta på ett bygge så här? Är det enkelt att åka ställa i ett annat hörn och börja jobba och plocka upp det med maskinstyrning jämfört med utan?
Ja, det är ju väldigt lätt att byta ställe på bygget. Så man har lätt att ändra i menyerna där. Ja. Så det är väldigt lätt att göra något annat om man inte kommer fram någonstans. Ja. Utan att ringa utsättare och sådant. Ja, ja, men vad bra. Tack så mycket.